Att bedöma människors personlighet, egenskaper och sysselsättning, ja, det är en gåva. Den har jag. Här till exempel, här har vi en 13-årig skatare från Bandhagen. Favoriter, Popcorn, Oasis och Christer Sjögren. Ja, om du är lika bra på att bedöma personligheter som jag, då ska du vara med i höstens stora tv-underhållning. Skriv till... Upp till bevis. Sveriges Television. 20940 Malmö. Och märk kuvertet tävlande. Ja. Åldersrasismen drabbar den gamla människan som inte har någon möjlighet att försvara sig. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Informationsteknik. Jag tror inte ens alla vet vad IT betyder.